Hej och välkommen tillbaka till Andreas kök. Idag då tänkte jag baka ett väldigt gott bröd som heter rågsiktskakor. Nu är det januari, det kan vara lite knapert med pengar och finns det någonting man kan spara in pengar på, det är i alla fall att baka sitt egna bröd än att köpa i butiken. Det här rågsiktsbrödet tycker jag är väldigt gott. Jag har växt upp med det här också, min mamma bakade det ganska ofta och visst jag har växt upp på Skogaholmslimpa också. Men ett väldigt bra bröd som man kan göra själv, blir ganska mycket på det här och ganska mycket av de här ingredienserna har man hemma. Jag tänkte använda mjölk i det här receptet. Det går jättebra att ersätta mjölken med vatten om man nu vill göra det. Och kanske få ner fetthalten lite. Jag tänkte även använda färdiga brödkryddor. Och sen se ut sådär. Och det här innehåller då fänkål, anis och kummin. Oftast så kan du faktiskt använda fänkål och anis annars och bara mortla det så att du får samma mängd. Då brukar man ta en halv matsked fänkål, en halv matsked anis och mortla det. Vi ska använda en matsked utav det här. Sen är det bara lite jäst, rågsiktsmjöl, sirap tänker jag använda, ljus sirap. Det går jättebra att använda socker också, men sirapen ger en liten karamellsmak i det här. Lite rumsvarmt smör också, det är väldigt bra, och en gnutta salt. Sen ska det bara jäsa och sen så ska det tillagas i ugnen. Men nu börjar vi med att göra den här degen. Så, en liten kastrull här. Sätter på medelvärme. Femman. Då tar vi 5 deciliter mjölk. Det här ska värmas upp till 35-37 grader. 50 gram jäst. Nu råkar jag använda den här röda som ska vara för söta degar. Men du får lite bättre resultat med den blåa förpackningen. Går jättebra med torr jäst också. Tar vi och fördelar, smular upp det här så att den löser upp sig lite snabbare med den varma vätskan sen när den kommer. Så där, 36 grader vart det nu, det är lagom. Häller i mjölken. Tänkte jag passa på att hälla i brödkryddorna redan nu också. Ungefär en matsked, man kan ta i lite mer också om man vill. Sådär. Vispa och röra så att jästen löser upp sig. Sen tar vi lite ljus sirap. 2-3 matskedar. Lite vanligt bordsalt. En tesked kanske. Här har jag 13 deciliter rågsikt, ungefär 780 gram. Jag tänkte börja med hälften ner i maskinen här. Så får det påbörja göra degen. Så. Ner med. Låg hastighet. Så, ett par minuter. Häller vi lite mer mjöl. Så, spara lite. Så. Lite mer mjöl. Så. Då har vi sparat 1 deciliter. Det kanske räcker där. Har fått knådat ett par minuter. Kan vi gå ner med lite rumsvarmt smör. Sådär. Börja med en liten bit. Totalt ska det vara 75 gram. Smör till. Sådär. Då har den jobbat in smöret. Nu tar vi den sista deciliten rågmjöl. Jag sparar lite grann. Så en halv deciliter.
Så bakar vi in där och så får den baka ungefär 5-10 minuter. Sådär, har det gått 10 minuter. Degen är klar. Var inte orolig om den är lite kladdig, det ska den vara. Vi har bara använt 13 liter mjöl, eller rågsikt. Nu ska vi bara plasta in den och en handduk över. Ska du få jäsa 40 minuter. Sen delar vi upp degen i 4 lika stora delar, bollar. Och så ska vi göra bröd av de här. Och så ska du få jäsa ytterligare 60 minuter. På med lite plast. Och en handduk över. Så. Nu har degen jäst färdigt. 45 minuter. Nu tänkte jag bara skälpa upp den. Väga den. Det måste man inte göra. Men jag vill försöka få den så lika som möjligt. Jag ska dela den i 4 lika stora delar. Sen så får man bara rulla upp dem till bollar. Platta ut dem till 4 stycken kakor. Och lägga dem på bakplåtspapper. Man får plats med 2 sådana här kakor på här bakplåtspapper. Eller bakplåt. Sen ska de få jäsa där. Ungefär 60 minuter. Och när man kanske har 20-30 minuter kvar innan det är klart, då kan man sätta igång ugnen. 225 grader brukar vara lagom. Det man ska även göra med de här bröden, det är att nagga dem. Alltså man ska göra små hål. Jag brukar använda en gaffel som man då gör lite hål på brödet. Och detta är bara för att brödet ska jäsa upp finare. Och den här gasen som brukar bildas också under jäsningen, den pyser ut. Vilket gör att när man gräddar dem i ugnen så får du mycket jämnare kakor. Annars så kommer det liksom blåsa upp lite överallt. Så man får inte lika fina bröd. Jag tror att det var allt. Nu sätter vi igång. Då kan vi lägga här på bänken. Så lägger vi ner den. 13-15. Så cirka 330 gram per bröd då. $337. 328. Kanske är lagom. Nu ska jag runddriva de här. Gör dem till bollar. Då brukar jag använda bägge ändarna. Eftersom att det är så stora bollar. Så drar jag bara lite så här i cirklar. Jag tar lite mjöl här. Så tar vi ett bröd. Så plattar vi ut den. Kan göra med en kavel också. Men ungefär 20 cm i diameter. Ungefär. Tar vi en gaffel här. Och så naggar vi. Och över med en bakduk. Nu har brödet jäst i 40 minuter. Så nu är det dags att sätta igång ugnen. 225 grader över undervärme. Det kommer ju ta 20 minuter ungefär. Så att när det är jäst totalt en timme. In med en plåt i taget in i ugnen. Där ska gräddas någonstans kanske mellan 12-15 minuter. Tills du har fått en fin brun yta. Sen bara ta ut det, lägg det på ett galler, låter det svalna och in med nästa plåt. Sen är det bara att njuta av färskt bröd. Så, brödet klart. Bara provsmaka. En liten så här skorpa ovanpå med mjukt fluffigt inre. Riktigt gott bröd. Det är enkelt att göra. Ta lite tid med jäsningen men det är värt. Det blir ändå 4 bröd på det här. Går jättebra att frysa in.
Håller även några dagar om du håller en plastpåse eller något sånt där också. Så att, ja, perfekt. Jag ska fortsätta äta upp där. Tack så jättemycket för att du tittade på det här avsnittet. Jag hoppas att du har lärt någonting. Jag hoppas att du tyckte det här var kul. Glöm inte att följa mig på Instagram, Andreas_kok. Det kommer upp lite bilder och annat. Så prenumerera på kanalen så den växer. Så hoppas att vi syns snart igen. Tack så jättemycket. Hej då!